Sinai. Och nu ska jag, har jag gått in här på Ninnegård där. Jag ska leta efter någon restaurang, tror jag. Jag vet inte riktigt vad det här blir. Kanske finns någon restaurang här. Ja, toalett finns det. Ja, jag vet inte var den här restaurangen skulle vara. Ja, det är ju en bra fråga. Här ser jag ingen restaurang. Nej. Vi fick en liten innergård, ja, så här ser det ut. Jag vet inte. De pekar hit på i alla fall, några som där. Jag vet inte, ingen aning. No idea. Om det är en restaurang här eller inte. Ja. Vilsen i Indien kan man ju säga. Nej, jag går nog inte längre här. Hopp, hej, det blev ingen mat här, så, men fortsättning följer. I denna videon så vet jag inte vad jag ska göra riktigt. Jag ska fortsätta snurra runt här i Chennai. Jag ska försöka hitta något att äta nu, det är väl fokus. Så, ja, vi får se vad som händer. Ja. A restaurant? The Dolphin restaurant? Huh? Dolphin restaurant? Maybe I'm kidding. Okay, thank you. Okay. Oh, the a restaurant? Dolphin? Restaurant? Food? Ja, nej, ja, jag vet inte. Går ut därifrån. Får leta vidare efter något annat. Det blir en lång inledning eller vad? Och om jag frågar. De hade, jag vet inte. Ja, de var. Ja. Yes. Ja, vi fortsätter. Ja. Ja, vi fortsätter vår vandring genom Chennai och vi är en bensinstation. Och ja. Och här har vi ja, lite bas. Lite olika små butiker då. Köpa lite allt möjligt. Men ja. Det är toalett. Ja, allt. Man kan köpa allt i Indien. Allt. Så, ja. Och här framme kan man köpa. What do you sell? What do you sell? Så nu hamnar jag på någon tågstation här, en Chennai Beach tågstation. Ja, jag ska inte ta något tåg, men vad kul att se lite i alla fall.
hur det kan se ut på en tågstation i Indien, som inte är, jag ska ju till en tågstation i nästa video, nu blir det nog nästa video, jag åker iväg till Calcutta som jag pratat om. Men här har vi i alla fall en annan tågstation i Chennai. Ska vi se hur det ser ut här. Ja, hur tågen ser ut. Det är intressant, så är bara. Ja, där har vi ett tåg, Chennai Beach. Indian Rebels. Då har vi ett lila tåg där borta. Ja. Tågande ser ut där. Ja, men ja, vi får se. Fortsättning följer. Så, då har jag tagit mig någon annanstans här. Och en restauranggata där ute. Här kan man äta. Sum. Hotell är restaurang ibland. Det är lite roligt det här. Man kan gå fel, man kanske ska tro att man ska sova. Så egentligen så ska man bara äta. Sen har du någonting där uppe. Ja. Och se vad jag väljer. Om jag väljer någonting här. Men ja, man får ju gå där det locals går. Så man inte blir magförgiftad. Så ja, vi ses i någon restaurang tror jag. Då har vi fått en restaurang. Stötta tänderna. Och tagit en någon vegetarisk butter grey. Och sen, ja, vi får se vad det blir. Men här sitter jag då. Så, ja. Nu blir det mat. Ja, jag tror det är ganska bra här. Det känns så. Ungefär samma pris som den fina restaurangen där jag käkade bara chicken förut. Så, ja. Det blir nog bra det här. Så, Hotel Sumsum är det på. Snart gå tillbaka till hotellet tror jag. Men ja, det var lunchen. Oj. Men så, då ska jag faktiskt avsluta den här videon med en liten husesyn. Jag får se ingången och mitt rum och toaletter. Och nu ska jag visa, nu ska vi gå upp på taket och avsluta där vi börjar egentligen. Så häng med till taket.
Och då är här jag börjar min första video från Chennai i Indien. Så jag tänkte avsluta här också. Och så knyter vi ihop säcken med de här videorna. De senaste videorna hör ju lite ihop. För jag är ju på samma ställe. Så ja. Hoppas ni har haft lika roligt som jag har haft när jag har gjort de här filmerna. Det har varit ganska intressant. Så ja. Vi säger så. Och nästa video så åker jag första klasståg i Indien. 24 timmar. Och det får vi inte missa.